Jag vet inte om du har tänkt på att när jag vill titta på någonting som jag har gjort i bildspelet så går jag allra längst ner på skärmen och klickar på en liten knapp med en bok på. I ett läge som heter läsvy, som är en slags förhandsgranskningsläge där jag kan se mitt bildspel precis så som det kommer att fungera och bläddra i det precis som man gör när man visar det. Men när bildspelet ska visas på riktigt sen, då duger det inte med läsvy utan då vill man ju ha det i helskärmsläge så att det syns stort och bra. Och då finns det under fliken bildspel och sen så kan man klicka på från början. Så kör bildspelet igång från första bilden i helskärmsläge. Det går också bra att trycka på tangenten F5 för att starta bildspelet. Och sen när det gäller att bläddra i bildspelet så finns det flera olika sätt att göra det också. Det går bra att klicka med musen för att byta sida. Det går bra att trycka på Enter-tangenten eller på mellanslagstangenten. Själv brukar jag föredra att använda piltangenterna på tangentbordet och då är det pil framåt för att gå framåt och pil bakåt för att gå tillbaka. För jag glömmer ju alltid något så att jag måste gå tillbaka ibland. Och sen var det där med manus. Det finns massa olika sätt att göra det på naturligtvis. Och ett sätt är ju helt enkelt att du skriver ditt manus på papper och gärna då i A5-storlek. Så att du får små manuskort att använda dig av. Och då ska du tänka på att du ska inte stå och läsa innantill från dina manuskort precis vad du har skrivit. Utan försök att prata fritt till dina manuskort och känn dig som en cool programledare eller någonting. Och sen när din presentation är slut så kan du göra som Skavlan och bara slänga kortet över axeln. Det finns också sätt att göra ett enkelt manus eller stolpar inne i PowerPoint. Allra längst ner under varje bild så finns det någonting där det står klicka för att lägga till anteckningar. Och där kan du skriva saker. Om till varje bild vad du ska prata om för någonting. Om du har för lite plats att skriva på så kan man tillfälligt dra upp den så att man får rejält med plats att skriva. Och sen så kan du under arkiv och skriv ut så kan du välja att du vill skriva ut dina anteckningssidor på det här viset. Och då får du ut en sida för varje bild och under bilden så får du ut den text du har skrivit under bilden. Så har du någonting som du kan använda för att träna och för att liksom läsa igenom vad du har tänkt och säga när du presenterar. Under utskriftsformaten går det även att välja att skriva ut tre bilder per sida som åhörarkopia. Och då får du ut ett sånt här papper där du själv kan skriva in lite kom ihåg och stödord bredvid varje bild. Och de tycker jag är väldigt bra och effektiva att använda som ett enkelt manus eller som stolpar vid en presentation för att känna sig lite tryggare när man presenterar. Och om du redan känner dig väldigt trygg men ändå vill ha någonting med dig så kan du också välja att skriva ut bara bilder, till exempel 9 bilder vågrätt på det här viset. Så brukar jag oftast göra när jag ska presentera någonting. Då har jag bara med mig ett papper utskrivet så att jag ser mina rubriker. För att ibland kan det vara skönt när man håller på att presentera att man bara kan snegla ner på någonting och så se, jaha, just det är det som kommer sen. Så att genom att skriva ut en sån här åhörarkopia med till exempel 9 bilder per sida eller 6 bilder per sida så har du en enkel kom ihåg-lapp så att du själv vet vad det är som kommer härnäst i presentationen. Lycka till med din presentation! Mm.